Kristendomen är en världsreligion vars bekännelse inte är genetisk. Det innebär att kristna föräldrar kan hysa en viss misstänksamhet mot att deras barn egentligen inte är kristna utan bara agerar som kristna på grund av det kulturella sammanhang de givits. De andra monoteistiska världsbilderna däremot sprids genetiskt. Judar föder judiska barn. Om ena föräldern är jude föds barnet till jude om modern är jude. Om en judisk man skaffar barn med en icke-judisk kvinna vet vi inte vilken religion barnet får annat än att barnet inte blir jude. Islam förs vidare till barnen från mannen. Det är alltså om mannen är muslim som barnen blir muslimer oavsett mammans eventuella religion. Om mamman är muslim så är också pappan muslim, för muslimska kvinnor skaffar bara barn inom sin religion. Vi sekulärhumanister vet ingenting om våra barns eventuella religion, för inte heller sekulärhumanismen är genetisk. Men vi brukar kunna bli nöjda med precis vad som helst, bara valet är välinformerat gjort och frivilligt.